har åter haft nöjet att besöka Novelair simulatorteknik i Gävle. Den här gången utmanade jag mig själv med att flyga Indalsälven på tid. Inledde med startproceduren i J35 Draken. Innan man tog sig an själva älva blev det ett pass för att känna in styrspak, reglage med mera. Peter, då flyttar vi till utgångsläget. Ja. Tiden startar när vi släpper dig. Och som du ser så blir det ju höger in. Ja, då slutar du vid Hammarstrand då. Aha. Då blir det paus när du passerar mållinjen. Okej. Okay. Och då får man ut tiden då. Skulle du diskvalificera dig så märker du det inte här. Utan det syns bara på att klockan stannar och står disqualified där borta. Vad är det, 250 meter? Då? 250 meter är det. Och... det är bara för oss att starta om du tycker att nej fan, det här gick ingen dag. Ja. Är det bara att säga till så startar vi om dig. Då kör vi, Fredrik. Jag hade problem vid första försöket, fick liksom inte in känslan riktigt. Det visade sig att styrspaken satt löst. Ny start och här gick det bättre. Jag blev dock diskad eftersom jag vid ett tillfälle hade för hög hastighet, 1600 km i timmen. Oh.
du ner i alla fall till under 7 minuter. Jag sa du det? Ja, vad trevligt. En eloge till Johan med crew och Novelair för en trevlig lördag. Simulatorerna är unika och ger en mycket verklighetstrogen upplevelse. Dessutom finns en del annat flyg relaterat att kika på efter passet. Säger som jag brukar, återkommer vid lämpligt tillfälle igen. Inte fortare än 1400 km i timmen.